du. Kör vi. Vad gjorde A då? Ja. Nej. Vad tryckte den inte? Kolla, vi har redan, slutat med tid. Fuck you. Ja. Yeah. Kolla. Ja, det var först som du då. Ja. Grattis, eller? Ah. Ja, vi ska ta den. Nej, det är den. Nej! Nej, nej, nej! Jag tryckte av. Nej! Ja, det är lugnt, Ja, då. Ta den. Han, lös det! Är det sitta och skaga som ett nötta nu då? Ja, men kom igen. Jag skiter i min bit. Ja, fuck this. Nej! Kom de ifrån? Jag vann. Vad du? Var du Martin? Var du Martin? Bubblan bakom, jag är redan hemma. Detta är väl det längsta vi har kommit idag. Vi spelar lite innan nu. Nej! Yes! Ingen annan tog lådan. Nej. Nej! Blame! Jag skakar på den jävla. Come on. Nej! Så kassa ni är! Så kassa! Come on. Man. Nej, det gick inte bra. Varför har jag bara ett liv? Du har ett liv. Ja. Jag är så jävla bra. Jag fick ju med mig redan. Ja! Jag vill ha svampen. Lös det. Nej! Nej! Det är ingenting där med. Nej! Bubblan puttar bort mig. Alltså det är ett liv direkt så fort man börjar bubbla en gång då. Nej. Nej. Det kan du göra oändligt med miljoner gånger. Det är därför vi har tveksamma till tillåt. Okay. Det är en billig väg ut. Jag vann igen. Var det Martin? Jag är död. Andra barnen i rad. Ja. Av två. Ja. Dui. Åh, vem har mest liv nu? Kan jag ändra på snabbt? Någon, snälla någon tryck. Ja, just det, jag. En sån fantastisk story. Ja. It's just in. Åh, hon är nu. Nej, det är ingen förbara. Tack, det är lugnt. Fan är detta? Mitten, vänster. Mitten, nej. Jag skulle säga någonting från början nu. Ta inte mitten, men jag ta den till höger. Ja, vänster. Kolla. Kolla. Ja, men du ska ta den. Ah, oh, jisse. Yay, en stjärna. Check it out. Svampen gick ner i stocken. Jag ska göra någon boja. This gonna suck. Flame gear tower. Nej, just det, vi gjorde det. Vi spelade den också. Alltså det är jag. Fan, wow.
Nej, det är game over, man. Nej. Jag är här nere. Men bubblar dig. Ja, det kunde jag gjort. Men jag fick inte trycka på. Varför inte? Jag är inte jävligt. Jag är inte. Tack för det fan! Nej! Vad är det här? Vi har 50 sekunder på oss. Jag slickar på hans länge. Ta båda blommorna nu, ditt jävla as. Svampen där borta. Fuck that shit. Vi har fan 140 sekunder kvar. Vad är detta? Jag ska svära, eller? Nej. Nej! Jag ödslar dina liv här inne. Fan, nej! Du är massa eld och skit! Elden är ofarlig, det är hans eld. Ja, men han har ju massa skit för svart. Oh, ja! Sina armar. Ja! Du är så... Loppa! Jag husar. Jag försöker bara säga... Mip! Vad är detta? Nej! Vad gjorde jag? Det går okej. Säkert? Yes. Miniverse. Cancer. Nej. Bit. Shaved. Vad jävlar. Tar vi den utan att dö? Den här är på ett liv igen. Så samarbetar vi. Ja. Hej! Vad tror du alla? Det var min allihop. Jag lägger mig här så länge. Varför du bullar den? Därför att... Ja. Du är en game over. Det är en game. Ah, men vad fan! Du kommer inte med igen. Ja! Skurrull! Nej, Yoshi! Yoshi! Ah, där går jag! Ja. Just det, gör det så här när du är i luften så flyger han lite längre. Flyger han lite längre? Han gör en liten. Jaha. Ja. Okej, okay. Piruett. Good to know. Är det fler knappar? Sa ni? En hemlig. Ja. Vad är det, vad gör den här? Jag vet inte. Ingenting. Ska vi hoppa på svampar eller ska vi... Jo. Ja. Vad är detta för barn? Det är bara en sån tjockis va? Bobby Yoshi. En Bobby. Men skit i han. Yay! Varför ska vi ha med han? Vem är det? Vem styr honom nu? Ja men kolla. Ja men bara ta barn. Aaaaah. Titta. Jag tror jag kommer suga. Fan, vad gör de? Vad gör de? Vem är jag? Jag kastar han. Vad ska man ha dem? Ska man ta med dem? Eller? Jag är gul. Vad ska jag med den till? Om man kan flyga med dem. Var är du då? Jag är flyger. Jaha. Ja men what? Kolla, det är Bobby Yoshi. Det är fisa kul. Blåser upp en röd. Yes. Play the blast. Nej. Jag kommer inte upp. Vad är Jonas? Hej Jonas. Jonas. Åh, han käkade upp blommorna. Jonas och Ola. Jonas och Ola. Det är kodnamn. Asså
så att det var inte så här som bakom ballongen. Skit på den. Och det här. Oh, it's a me! Oh, fan! Jag ser det hissen. Sluta hoppa på en ballong. Vi måste ha alla pengarna. Och en svamp. Jag vann igen. Du blev först, det var lilla centipede på flaggstången då. The bro centipede. The bro centipede. Super centipede. Jävla äckligt. Bro centipede blir ju som en slags frivillig centipede. Man är jävligt bara bros liksom. Men det var inte centipede, det var centipede med mina bros. Hallå. Okej. Okay. Nu. Är det med byxorna på eller? Utan alla de obekväma stygnen. Då behöver man inte hångla här. Alltså jag vet inte om man plockar upp grejer. Håller vi inne den, sa vi ju. Ja. Kolla vad jag har, stå och kasta ryxor. Ja. Men det har han betalt för att göra. Nej. Vad du, Matti? Nej! Nej! Kolla. What? Kolla, I fix. I fix. Ja, men vad hjälper detta? Jag gör så här sen. Vad är ni? Fan, andra Yoshi också. Andra Yoshi. Skjuta ner han. I don't need you no more. No more. Så reaper han ser ut. I like apples. Good news. Yeah. Ja, just det, det är jag. Ska vi ta grön svamp? Nej, jag vill ha. Va? Vad nära. Varför man inte alltid grön svamp? Ja, ni har precis fått nya liv. Ja, ja. Tror du det? Kommer ta slut på alla nu. Leni! Bro, är det Leni här inne? Where's the Dino Bros? Åh, det är... Bubbelkillas ingenting. Jag kände på dem. De är äckliga. Ja, det var det. Åh. Om man får 100 spinnor då. Oh, jävlar. Jag vill inte vara först. Okej. Men nu kommer svampen. Douchebag svamp. Hello. And as well, my art too late. I'm so sweet. Det tar mig. Löst det. Löst det. Löst det. Sorry. Oh yeah. Oh yeah.
Martin did something! Okay. Ja. Spin the funk out of here. Wait. Lite stål innan. Chilla. Big plats. Spoing! Wait. Shave. Cancel. Layer cake. Okej, ska han ha upprörd. Fan, den här kakan. Yes. Jag får mat. All this cake and nobody to share with. Det är nog problem. I have so much cake. Jag vet inte vad det var hans kakan. Ni skickade kakan. Wow, alla fick bara se. Okej. Nej men titta. Titta här bara. Ja, löst det. Ja, nu kommer jag. Nej, titta. Varför skyndar vi oss in i helvete? Jag vet inte. Fick sen skylla. Åh, där var jag. Jag har inte kommit längre. Löst det. Upp, nej. Yeah. Vad är du, Martin? Jag ligger ner i sanden. Och någon äcklig taggboll som tog på mig. Think I need therapy. Thanks a ton. Och vi fick en... Åh, en liten Martin. Bara mitt huvud. Där är det. Lacka. Do it. Allt svamp. Kult. Mm-hmm. Flugsvamp. Ja. Vad gör de blåa svampar? Jag är lite. Leiden. Åh, oh, där är han. Har den. Jag kommer han. Kul. Ska vi skita han? Min mamma. Some weirdo. Stole a bunch of my stuff. Ja, just det. Det är jag. Ja, men var ska han? Oh. Douchebag. Den är vi redan klar med. Mm. Så, fuck that. Mm-hmm. Douchebag. Vad händer om man tar han då? Det han har i säcken. Oh! Ja, men han har ju ingenting i säcken, sa ni. Eller har han det? Fuck you. Nu vill jag ner till den. Jaha, jag kan inte be med den rören så. Det kan vi. Kan vi inte? Okej. Okay. Eller bara visa ut på den. Den längst till höger. Har du koll på den? Längst till höger, längst till vänster, mitten, höger, vänster. Ta den här. Yeah. You want check it out? Varför blev han så glad? Han som inte fick någonting. Han som redan hade skjutit iväg. Ja, så. Han som ger bort det. Vad jej! Ska vi kolla vad han Räsenisse har att säga? Räsenisse. Så vi kan ta han och det han har i checken. Oh. Damn it.
God damn it. Vad händer nu? Oh yeah. Jag vet inte hur man gör. Det du gjorde. Får blåsa upp den då. Så här skak. Ja men åh. Har inte lärt dig någonting utav Taylor Swifts av Taylor Swifts yeah. Vad? Låt. Stöp. Ja. Av hennes Shake it. Shit. Kan du Taylor Swift lyrics? Nej, jag kan inte. Åh, du är så 2000. Vad är detta? Vad är det? What? Yeah. Vad blir han då? Man blir en hipster. Hipster Mario. Hur länge har vi dem rosa? Så länge vi dör. Så länge vi dör. Och så länge vi dör så löser det sig. Yeah, caught nabbit. Caught him nabbit. Thanks a billion here, take it easy. Stuff back, ja men vad är det stuff? Ja, en indier. B? Så kom här, ta det där åt oss. Skjut upp oss. Skjut oss. Måste Yoshi med liksom. Ska vi ta möte om han liksom? Nej, yes. Överlåt, spottar jag på det. Höger vänster, höger vänster, höger vänster. Vänster, höger vänster. Vänster! Ja, bättre också. Men det här var högre sett från han där uppe. Alltså, what? Nej, nej. Vill du gå in med han? Jag vill ha han. Jag tror inte vi får behålla han. Nej. Så får du bli upp där till det, så har jag den då. Kommer ni? Nej, jag vill inte. Är du redan död? Men inte dum. Vix. Vix. Nej. Vill du putta in dig? Vem vill blåsa? Är det du? Putta in dig. Det är ditt fel. Där, vi tar höger. Hur är han död? Just. Ja. Ja. Dödade vi honom nu. Sist av sitt släkte dödade vi honom. Så, lead the way. Vad är det som får du i det? Vad menar du med det? Det menar jag med det. Det finns en sån som kan döda dig, Martin. Ja, jag löste det. Det går okej. Men det går inte att stå på dem här. Vad som är. Vad? Vad är jag, mate? Var är jag? Där är jag. Nej. Nej. Uff, jag slipper. Ja, men jag hoppar då. Jag vet inte vad jag är. Jaha, jag hade blomma. Åh, han fick mig. Shit. Jag tog den. Nej! Du är så girig. Så kul den där. Åh! Ja! Nej! Nej, du studsade upp. Var är Matti? Var är Matti? På andra sidan. Den var ju lätt. Yeah, ska jag ta på honom? Ja. Yeah. Ja, shit. Gud. Gud. Jag kommer dö direkt. Nej. Jo, får jag bara ett liv. Kom. Ja. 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 Ja.
Nej! Ja, titta! Nej! Fixar det mig! Kommer ni? Nej! Ja. Ah! Dör nu inte. Ja. Aha, jag fick den. Oje. Dysta. Yes. Det går fint detta. Det går bra nu. Det går bra nu. Varför tog jag detta hållet? Skaka. Åh, så jävla grej. Inte, nej, jag är bäst. Bäst. Nej.